Nu är vi framme vid punkten Hur var det förr då? Där Anna och Isabel tävlar mot varandra i olika tidsepoker om vem som hade det bäst. Dagens tema, lobotomi. Här står jag med läkare Jonna Sandell. Vad är lobotomi? Lobotomi, det är ett kirurgiskt ingrepp som man utför för att skära av centrala nervbanor i hjärnan. Varför har det utförts så mycket mer lobotomi på kvinnor än män? Alltså lite är det ju för att den tiden på 40-talet så hade man ju en väldigt snäv syn på vad en kvinna skulle vara. Så att de som var artistiska eller kreativa eller utlevande fick ofta en psykiatrisk diagnos och skulle bli timida. 1960, var det typ då så förbjöds lobotomi, eller? Det förbjöds. Det förbjöds. Men metoden fanns ändå kvar. På 90-talet så utfördes det fortfarande. Men döptes om till kapsulotomi och förändrades lite. Man använde värmebehandling och en laserkniv istället för att skära av de här nervbanorna. Okej, läkare Jonna Sandell, nu är det dags att kalla in våra tävlanden. Isabel, Anna, varsågod, kom hit. Isabel, 90-talet, Anna, 40-talet. Ge dem deras diagnos, Jonna. Okej, Isabel, 90-talet. Du har OECD, gravt tvångssyndrom. Okej, ja. Anna? Anna, 40-tal. Idioti, hysteria, paranoia och klimakteriebesvär. Okej, ja men skaka hand. Lycka till. Må bästa kvinna vinna. Yep. Lycka till, vi ses strax. Klimakteriebesvär. En anledning till lobotomi. Ja, visst är det bra. Ja. Ja, behandlingsrummet 1940-tal. Och vi säger välkommen till Anna. Anna, välkommen in. En kvinna här som ska lobotomeras. Varsågod. Den här lobotomin utförs med en skruvmejsel och hacka in genom ögonbenet. Där var vi klara. Ja, om du håller där, för det blödde ganska ymnigt. Sådär. Okej. Okay. Lite sving får man alltid räkna med. Då är vi i behandlingsrummet och det är 90-tal och vi säger välkommen till Isabel. Här ser man typiskt då hon upprepar de här handlingarna som är en del av hennes tvångssyndroms kriterier. Okay. Varsågod och sitt. Hon har fått en lugnande tablett tidigare här ute hos syster. Och nu kommer du inte känna någonting. Och jag bränner här med laserkniven och där var vi klara. Varsågod Isabel och sätt dig upp. Oj. Inkontinens kan vara en biverkan just vid kapsulotomi. Om okay. Du skulle kunna torka. Okej. Okay. Ja men torka. Good times. Ja, i hur var det förr då tävlingen mellan Anna och Isabel angående mötet med läkare Jonna Sandell och lobotomi så ska vi nu utse en vinnare. Hur känns det, Isabel? Det känns piss. Okej. Okay. För jag är nerpissad. Ja. Och helt apatisk, så det känns ju verkligen piss. Okej. Okay. Ja. Anna? Nej, jag dog ju så att jag känner ju faktiskt ingenting. Okej. Okay. Då utser jag Anna till vinnare som dog och slipper hela skiten. Det kan man väl... Så får det vara. Idag blev det 1-0 till Anna. Dumstrut till Isabel. Så, du kan ta. Tack. Och bakelse till vinnaren. Såklart. Min bästa också. Din bästa vadå? Bakelse. Mm. Det är inte din, det är Annas. Hon vann. Smaka himmelskt. Segraren. Mm. Bra.